Men Kattis, mobilt bank-ID. Jag vet inte ens vad det är. Det är så komplicerat med allt nytt nu som kommer. Jag kan inte ens gå in och titta på vad jag har på banken. Ja, Marianne, hur du använder mobilt bank-ID, det får du hjälp med på din bank. Och det är möjligt att du klarar dig ett litet tag till, men livet kommer bli så mycket enklare om du har det. Man kan tro att det bara handlar om ärenden som man gör på banken via sin telefon eller dator. Men faktum är att det är som en elektronisk ID-handling, likt ett pass eller ett körkort. Om du behöver kontakta någon myndighet så är det mycket smidigare med bank-ID. Som till exempel Skatteverket. Anmäla dig hos Försäkringskassan. Du kan få koll på din pension. Eller du kan till och med gå in och titta på dina journaler här på Vårdguiden. Du får helt enkelt lättare koll på både pengar och hälsa. Det som är viktigt att tänka på när du börjar använda ditt mobila bank-ID, det är att din kod är en värdehandling som du ska behålla för dig själv. Uppge den aldrig om någon kontaktar dig, även om de uppger att de är från din bank. Tänker du bara på det här så är mobilt bank-ID hur säkert som helst för dig att använda. Jaha. Det behöver inte vara särskilt komplicerat. Din bank hjälper dig att installera och visa hur man använder det mobila bank-ID:t. Och sen har du tillgång till allt du behöver. Nej, men kolla, jag har fått lön på mitt konto!